Det blir dags för tänkologen som vi inte visste att vi skulle tänka på. Vi välkomnar P.O. Hej! Ja. Välkommen P.O. Hej. Jag måste ju fråga dig nu, hur blir man tänkolog? Åh, reklampaus direkt, vad bra. Ja. Det har ju med det här med tänkologi och tänkolog att göra. Om jag kan starta små tankeprocesser hos er under det här, så kommer de att dyka upp när ni duschar, när ni pratar under 3 veckor framåt. Och, ja, men så här kanske man kan göra. Det är mitt stora mål när man gör så här inspirationsföreläsningar. Men du måste ju också fixa det här till. Ser av det här är att det verkar finnas något sorts övergripande framgångsrecept på toppen. Som om man förstår det där, då gör man saker lite annorlundare, lite kreativare och lite spetsigare. Och de som inte förstår det, de får ju bara chansa. Och det där har tagit mig. Men det tog mig in på den här resan som och jag måste få visa. Det är såna här saker som är roligt. Om jag sträcker fram händerna så. Tummarna neråt. Så bara visa nästa steg. Höger eller vänster, det spelar ingen roll. Ni får välja om ni är höger eller vänster hänta. Så gör man. Sätt inte ihop dem, håll dem bara så. Ja. Och så blir det bara upp dem så. Nej, gick inte det? Nej! Då kan ni träna på det medan 40 minuter går då. Nej, men det här som är så roligt med hjärnan, vad som händer är det här. Häng med nu. Så. Höger och vänster är inget fusk. Här händer någonting som ni inte har en aning om. Här börjar era hjärnor starta ett underliggande mönster, alltså omedvetet. Och det är mönstret så här. Det är nog något sånt där fuffens han håller på med. Så även om man inte får till det där så börjar jag ju gärna med det. Jag gör ju ett fusk här. Det roliga är att ljuset faller på mina händer, in genom dina ögon och era alla ögon. Skickar upp en signal i hjärnan samtidigt som det gamla mönstret redan har börjat. Och då kan ni gissa vilken signal som är starkast. Det här är sändning från masten som ligger här. Det här är sändning från yttre rymden ungefär. Då är det så att då skiter hjärnan i det där. Ni blir inte ens medvetna om att ni har sett lösningen. Och så tar hjärnan det här gamla mönstret och försöker lösa det med. Hey, well, I was born in the USA! Höra! Hi, thank you. Nice to have you here. You are Karina, tack. Nu får sitta ner. Ni är ju nästan en bra kör. Vad gör Bruce Springsteen? Han tar upp någon och så dansar han ju med den här. Ja. Ja, var jag igår. Vad är det som händer här? För han är fantastisk på att förföra. Kom lite närmare. Han får ju den här kontakten. Att vara bara du och jag på scenen. Du glömmer bort att det är 55 000 där ute. Eller 40 personer. Vad gör du ikväll? Det säger han aldrig, tror jag. Nej, men det här är ju intressant. Hur känns det när du får all min uppmärksamhet och det är liksom bara jag här? Ja, det är bra. Man blir glad, va? Ja. Han gör ju det här fantastiska. Först gör han det här på scenen så här. Sen vrider han ju ut det här mot alla av er en var. Det är lite häftigt. Han lyckas ta det här otroliga nära och plocka ut. Och han tittar på dig. Han tittar på dig.
Han tittar på dig. Det är naturligtvis omöjligt när det är 55 000 personer. Han skapar den känslan av närvaro. Han förför både den personen som dyker upp på scenen. Det gjorde han ju med någon där som har gift sig med ett tag. Och han förför publiken. Har ni den närvaron?